Ja, godnattbloggen höll jag på att säga. Klockan är fan 20 över 12. Sambon sover och hunden tittar på mig och undrar vad fan jag håller på med. Snart dags för en kvällskisseris för han. Jag tänkte bara visa Bird Cara Cara 2. Nu är jag klar med den här, plockat isär den här i små bitar. Och satt ihop den igen, tagit bort allt gammalt maskinfett. Smort in den på nytt med eget fett, justerat alla skruvar. Slipat insidan av linersna, eller insidan av stållinern på båda sidorna och även FRN-handtaget som är ojämnt. Tack vare den här lilla fingerjoinen som man har här under som ni ser här, så kan man krampa upp väldigt tight på bladet. Den här lilla fingerskåran saknar för övrigt en duran, vilket ja, jag tycker det är grymt bra. Hur som helst, när jag ska stänga igen den nu så är det väldigt enkelt att bara trycka på lockbacken och låta knivbladet falla ner. Det är sällan någon chans att du kommer få det på fingrarna som ni ser. Ni kommer hela tiden hamna på fingertjoilen. Sådär, och stänga ihop den. Men nu i alla fall så har jag fått upp hastigheten på den äntligen som jag vill ha den. Nu öppnar den upp smidigt och cleant. Precis som en Tenacious. Riktigt nice. Jag tycker det är schysstare att öppna de här med hålet genom att snärta den istället. Med tanke på ett så stort hål, helt enkelt. Nyp med dina fingrar rakt igenom hålet. Låt knivbladen hänga fritt. Snärta ut det, sen nyper den bort stålet. Och snärta tillbaka. Så har ni kniven uppe. Kan jag göra det en gång till. Alltså, fingrarna ihop, bak. Ja, den vart super. Jag rekommenderar ju alla som köper den att plocka isär den. Ta bort det här jävla skitfettet som är där. Smörja den med eget fett som ni använder. Olivolja till exempel funkar alldeles ypperligt att använda. Jag använder ett haftlä bara för att jag är som märkesfjolla. Vilken olja som helst som stöter bort fukt och smuts funkar ju bra oavsett vad det är för någonting så att säga. Så att den vart otroligt behaglig nu när jag fick justerat den och smörja upp den. Och jag har även slipat ner kopparbushingsarna lite grann, de här lilla plattorna, de små plattorna jag visar er. Nu är han riktigt, riktigt, riktigt smooth. Och snabb att plocka isär och öppna upp. Det är bara att trycka på lockbacken. Kniven faller ner. Choilen tar mot fingret, det finns ingen risk att du skär dig. Och sen ner. Ja, som sagt. Riktigt nöjd nu. Den vart fantastiskt bra. Det vart som en helt ny kniv. Bye bye med den så kallade dödmansvinkeln. Fantastisk. Så, ni som har Cara Cara 2 knivar där ute. Lägg en timme, en och en halv, öppna upp den. Jag tycker att det är värt jobbet. Helt klart. Nu presterar den bättre än en 300 kronors kniv. Enligt min mening i mekaniken och den låser upp stadigt som fasen gör den. Ingen glapp någonstans. Snabb i deployment oavsett om du vill använda tummerhålet för att få upp den eller köra ghetto mode upp med fingrarna så bladet hänger löst framåt, sen nyper du åt stålet och bakåt, sen har den öppen snabbare, så ser det ut så här. Där, fingrarna emellan och upp. Ja, kort och gott, Bird Cara Cara 2, nerplockad, rengjord, omsmord, justerad med skruvar. Otroligt stor skillnad på kniven. Det här var en video än en gång från knivbloggen Knife and Life som du når på knifeandlife.blogspot.com. Tack alla som tittar och följer mina filmer och mina blogginlägg. Det är underbart med ert stöd. Ja, det var Jimmy. Signing out. Ha det gott mina vänner. Hej.